Välkomna att studera hållbara energilösningar. I den här videon tittar vi på solens strålning och den fotoelektriska effekten. Det vill säga det fysikaliska fenomen som gör det möjligt att ta tillvara solens energi. Alltså, solens strålning den kan omvandlas till el med hjälp av solceller. Och en solpanel består av många små solceller. Och den här solcellens elektriska ledare, de kan vara på ytan av cellen eller så förekommer de som etsade spår för ledarna. Och de här etsade spåren ger aningen bättre verkningsgrad på grund av mindre skuggbildning på cellens yta. Vanligtvis gäller också för solceller som säljs idag att de här elektriska ledarna är placerade på ytan av cellen. Och den där genererade strömmen förser den ut via ledarna ut ur solcellen. Solcellen är vanligtvis också försedd med en sån här texturerad yta för att minska reflektioner. Och tanken är där att den där ojämna ytan får solljuset att reflekteras tillbaka till själva solcellens yta. Och reflektion kan ytterligare minskas med hjälp av antireflektionsbeläggning. De solcellerna som tillverkas idag består huvudsakligen av B-typ kisel. I cellen omvandlas solens strålning direkt till elektrisk ström. Solcellen är i princip en mycket stor fotodiod där man kombinerar två olika typer av halvledarmaterial B och N. I den här kiselcellen så bildas B och en halvledare genom så kallad dopning. Och det betyder tillsats av förorenande atomer. Nå, för en typen så den har ett överskott av elektroner. Och det får man genom tillsats av fosfor. Och B-typen har ett underskott av elektroner. Och det får genom tillsats av bor som ger hål. För ett par som bildas nära den här B-övergången flyttas elektronerna till en sidan och hålen till B-sidan. Och fria elektroner går in i hålen och det uppstår en B-övergång. På en sidan uppstår sedan en positiv laddning och på B-sidan en negativ laddning. När en foton träffar den här B-övergången så frigör den då en elektron, en laddning, som sedan vandrar genom hela den elektriska kretsen där i figuren och slutligen fyller ett hål. I verkligheten så är den här N-halvledaren mycket tunn jämfört med B-halvledarskiktet. Så den här figuren är inte riktigt att stämmer överens med verkligheten i det här avseendet. När man tittar på solcellens elproduktion så har vi tre variabler. Solens strålning, strömstyrkan och spänningen. När strålningen ökar så stiger också spänningen mycket kraftigt till en nivå nära maxspänningen som man ser i figuren. Och för en enskild solcell är det här 0,5 till 0,6 volt. Solceller kan sedan vid behov seriekopplas till paneler och i allmänhet använder man paneler som består av 36 solceller. Och det här ger en tillräcklig spänning för laddning av till exempel 12 volts batterier. Den elektriska strömmen som man får från solcellen så den är proportionell mot det bildade antalet elektronhålpar som igen är beroende av cellens yta och solstrålningens intensitet. När man tittar på vad som påverkar verkningsgraden för en solcell så har vi tre faktorer. Och det är temperatur, sedan har vi ljusets intensitet och sedan har vi materialets renhet i solcellen. Stigande temperatur sänker nästan linjärt den öppna kretsens spänning, du ser den här tomgångsspänningen. Så när man från standardtemperaturen 25 grader Celsius ökar temperaturen med 1 grad Celsius så sjunker spänningen och därmed effekten med 0,4%. Och på motsvarande sätt, om man sänker temperaturen från standardtemperaturen så ökar spänning och effekt. Höga temperaturer är alltså någonting man nog vill undvika med solpaneler. Och en solig dag kan panelens temperatur
Typiskt var det 20-30 grader Celsius högre än omgivningen. Så, och det här är sådana temperaturer att effekten verkligen påverkas av den här arbetstemperaturen negativt. Nå, för att utnyttja så mycket som möjligt av ljusets intensitet så är det viktigt att solcellen är utbehandlad med antireflekterande beläggning och att cellens yta är något ojämn. Och det är på grund av att en obehandlad kiselyta så är kraftigt reflekterande. Och det är någonting som vi inte vill ha. Sedan materialets renhet, det har också betydelse för verkningsgraden. Och det här handlar då mer om solcellsteknologi eller tillverkningsteknologi, tillverkningsteknik. Det vill säga vilka material och olika slags tillverkningstekniker man använder sig av i den här framställningen av solceller. Och det här är ett tema som tas upp i följande video där vi bekantar oss med olika tillverkningsteknologier.